Cepab Fordonsprodukter har funnits sedan 1982. Vi utvecklar produkter för fordonsindustrins eftermarknad. Det betyder att vi har samarbete med bilimportörer, biltillverkare, återförsäljare men även slutkunder, fordonsparksägare som har fordon av något slag. Vår första produkt var matlådevärmare till fordon och den finns nu ute i 150 000 fordon över Norden framförallt. Sen starten har vi också utvecklat och tagit fram elvärmesitsar och halvljusautomatik till nya fordon där vi kompletterar bilindustrin där det saknas de här utrustningarna från fabrik. Vi utvecklar och anpassar också elsystem för fordon där man behöver koppla in extra förbrukare i fordon hos en påbyggare eller verkstad eller redan i en hamn till exempel. Vi har också utvecklat elektroniska körjournaler redan sedan 1998 då vi var väldigt tidigt ute. Och efter det har vi kompletterat den också med en ISA-funktion. ISA står för intelligent stöd för anpassning av hastighet och kommer allt mer ute i fordon som behöver ha ökad trafiksäkerhet. Det handlar om att det piper när man kör för fort helt enkelt och det ger i sin tur, förutom trafiksäkerhet och ökad säkerhet för föraren, också miljöbesparingar och bränslebesparingar för fordonet. Vi har också utvecklat ett alkolås och kombinationen mellan alkolås och ISA-utrustningar och körjournaler har visat sig vara väldigt effektiv och bra. Ett bra hjälpmedel för företag som har fordon. Man kan följa upp sina körningar och effektivisera rutterna, man kan spara bränsle, man kan få bättre trafiksäkerhet och arbetsmiljö. Man kan kvalitetssäkra sina transporter och företaget vinner egentligen på alla plan tack vare de här produkterna. Cepabs styrka är att vi har lång erfarenhet av att utveckla produkter för fordonsmiljön. Vi utvecklar och anpassar produkterna utifrån kundernas behov och därmed blir det en väldigt flexibel lösning där produkten kan växa tillsammans med företagets kommande behov också.